Emma, hör du mig? Hör du mig? Vi hörde ju henne. Men jag kunde inte säga någonting. Jag kunde inte röra ben eller armar. Jag kunde inte prata. För exakt 8 år sedan idag fick jag en boll i huvudet och hamnade i koma. Det var då mitt liv vände. Jag tog min promenad som jag alltid brukar göra på matchdagar. Drack min 1 liters mjölk som jag alltid brukar göra. Man bytte om. Man pratade med sina kompisar, lagkamrater. Vi alla sjöng en låt vi alltid brukar sjunga och taggade till helt enkelt. Det kom en utspark, helt oväntat, och träffade mig i bakhuvudet. Vi fortsatte spela. Jag gjorde nästan mål med en kompis. Och sen 5 minuter efter föll jag ihop. Allting svartnade. Det var när jag var 4 år och följde med pappa på hans matcher. Då insåg jag hur mycket fotboll kan betyda för en människa. Det är sammanhållning, disciplin och kärlek, allt i ett liksom. Jag blev uttagen till upplandslaget och blev startelva nästan varje match och kände att det går väldigt bra och folk runt omkring mig såg att det gick väldigt bra. Ja, fotbollen har varit en väldigt stor del av mitt liv. 4 träningar i veckan och sen tränar jag ju själv med pappa. Folk kom fram till en och sa att man var duktig, men det tog jag inte så mycket. Det som betydde mest var ju vad min pappa sa efter match. Fotbollen har alltid funnits i mitt liv, så jag kan inte tänka mig att vara utan den. När jag låg där så vaknade jag lite halvt upp av att mina lagkamrater och domaren stod runt mig och kollade ner. Och sen hör jag min moster komma springande. Och sen står ovanför mig och skriker: Emma, hör du mig? Hör du mig? Och jag hörde ju henne. Men jag kunde inte säga någonting. Och sen blev jag medvetslös. Jag låg i koma i 2 dagar. Och vaknade sen upp på Karolinska intensiven. Jag kunde inte röra mina ben eller armar. Jag kunde inte prata. Jag bara såg mamma och pappa och min lillebror stå där och hålla min hand. Förmodligen så fick jag en whiplashskada av bollen som då gjorde att jag fick 2 blodproppar. Rehabiliteringen såg ut så att de försökte ju liksom få mig att aktivera musklerna i fötterna och händerna. Sen var det ju dags att prova att gå. Och det var ju väldigt, väldigt tufft i början. Vi hade även en musikpedagog. Så då fick hon mig att sjunga. Faktiskt innan jag kunde prata. Jag tror faktiskt nationalsången. Och det är även den låten pappa sjöng till min nattsaga. För han kunde ingen annan låt. När jag sjöng så tyckte jag väl inte det var så konstigt. Alltså så märkvärdigt. Men sen så när hon tog in min mamma och kollade, då såg jag tårarna rinna och jag bara stod där och bara förstod att det var faktiskt märkvärdigare än jag trodde. Jag var ju bara 15 år, så jag levde väldigt mycket i nuet. Och då var det bara för mig att ha ett mål, att jag skulle gå igen. Jag skulle spela fotboll igen. Det var det enda jag såg framför mig. I oktober samma år då, så testade jag ut att spela fotboll igen. Väl på med skorna så kände jag att det här går ju inte. Jag trampade snett hela tiden. Jag kunde knappt gå i dem liksom. Och så skulle jag springa i dem. Så jag slängde av mig fotbollsskorna och bara började storböla rätt ut. Jag hade ju en dröm om att bli fotbollsspelare. Men stroken förändrade ju det. Min känsla till fotboll idag är liksom
ungefär densamma skulle jag säga. Samma, men det bara bytt lite grann till att kolla på fotboll.